När vi Spike träffades... Mace. Sluta prata, sluta prata, Kane. När vi träffades sist så hade jag hittat den här klubban. Den här Mason. Och den har jag tänkt avväpna mig med. Ja, jag vet att den är Spiked Mace, Kane. Iron Armor. Iron Armor. Jag kan inte hålla den här till. Spiked Mace. Kane vill prata med mig. Hur som helst. Nu tar vi svärdet. Nu ger vi oss ut. Vi ska... Jag har redan kommit bort vad han heter. Han heter något på M. Men han ska vi jaga. Men först ska vi suga lite blod. Som man gör. I Blood Omen. Så, nu är vi med. Vart är vi ska gå ut? Vi ska gå ut. Vi ska gå ut. Och sen så ska vi liksom byta till klubban när vi är redo för att klubba. Men de här fantomen... Ja, men kan jag träffa fantomen eller? Alltså... Så. Nej, när man har glömt kontrollerna. Fantastiskt. Vi går tillbaka och tar fantomen. Ska försöka inte spränga honom med min witchcraft. Jag vet inte ens om jag träffar honom. Jag undrar ju så. Jag måste farma lite blod här. Man äger någon form av så här daywalker. Jag ser att det är sol. Men jag verkar liksom inte ta skada av att vara ute i solen. Ah, en till sugning. Det har Hansson sagt att man får säga. Så här bra har jag aldrig varit på Blood Omen. Härligt. Sådär, okej. Okay. Jag är för mig att jag såg lite så här hemligheter som vi kan slå fram. Ja, men kolla! Jag är ju som en jävla... Vad händer det? En gång till. Så kolla! Kane, kolla! Jag är fullt med liv. Eller blod. Och nu kommer vargarna. Och lite... De kan man ju tyvärr inte dricka. Man kan inte dricka vargblod. Nu ska vi se här. Här skulle jag ju bli... Wolf, det är bett. Bett, det där. Så. Hallå. Nej. Hallå. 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 Så. Oj, oj, oj. Måste jag alltid kolla kontrollerna när man har något annat. Så är det. Känns ändå som att så här bra har ni aldrig sett mig. Det är ju någonstans i någon sån här hörn. Jag ska finna. Jag vägrar ju tydligen kolla kartan också. Bara för att jag kom på att jag vägrar att kolla kartan. Vägrar jag kolla kartan lite extra mycket. Här står han bakom hörnet. Jag vill skratta så. Kane där. Kolla, jag är ju för fan magiskt bra nu. Sådär. Sug på svärdet. Får man säga så, Hansson? Bay Victor! Alltså, vad är det med mig? Jag är ju för fan... Alltså, här bra har jag aldrig varit. Får stå där och dansa, för jag är så jävla... Den där killen, han... Aj, nu måste jag ju suga då. Jag suger på mig. Jag petar mig lite i näsan, där får man ju. Man lär kriga. Nej, men... Nej, här var det här när jag vägrade gå in. Det här var ju mitt tempel jag hatade. Där de här jävla trollkarlarna var som... gjorde så... Som sköt de här målsökande jävla missilerna som jag vägrade trolla på. Men de ska vi gå förbi. Jag förstår att vi redan har sett det här, men... Jag vill ju hitta där jag ska sönder med den här mason som jag har. För det finns ju något sådär där man kunde hitta Mats of Darkness och sånt. Och det är det jag letar efter. Men jag kommer liksom inte riktigt ihåg vart det var. Men vi speedrunnar förbi de här orangea mannen och allt. Och tittar på... Det är sjukt ändå. Ibland kan jag tycka att det är jävligt snyggt det här spelet. Och ofta är det inte det. Men designen på
Kane är ju bra. Jag tar ju typ ingen skada när jag blir slagen heller. Det är så jävla grym. Är det här inne det är? Nej, jag har ju drömt. Jag menar, borde jag kunna slå sönder? Åh, oh, nej. Borde kunna... Åh, oh, nej. Så. Jag borde ju... Spiked mace. Kan jag slå sönder de här nu då? Klart jag inte kan. Varför skulle jag kunna göra det nu? Bay Victor! Okej. Okay. Varför kan jag inte slå sönder de här? Jag trodde det var hela poängen med den här! Röv. Ah, ja, då får vi göra det här som jag gjorde sist. Hoppa ut i vattnet. Sådär. Och den här, det är det de pratar om, att den var bra. Man kan liksom stanna dem lite. Men nu ska vi se här då. Nu tar jag fram kartan. För... Nej, vi går vidare. Vi ska ju till någon... Nästa dude. Melkor, Malkor, Mistor. Jag kommer ihåg vad han hette. Kolla, den här är kung. Den här storklubban. Den ska man gå och slå in i städerna med. Det är ju tydligt det. Då liksom fimpas de inte. Kan man slå den här gubben. Kolla. Slå och dansa. Kan suga. Magiskt. Det är det den är till för. Den är inte till för att gå runt och slå fantomen och hans gäng. Utan det är ju stadsborna vi ska slå. Men undrar om man får mer för... vapen. De här kan jag liksom inte... Där i staden. Vart kommer jag här då? Här kommer jag ju runt staden. Är den här? Nej. Kan jag glitcha förbi här eller? Behöver jag glitcha förbi? Kan jag gå här? Nej, det kan jag inte gå. Kanske jag ska vara vargen så jag går fortare, men det är ändå trevligt att spatsera. Så här. Åh nej, här är någon med en värja. Här kan jag gå här. Man kan ju slå någon så här bautastenar med den här klubban. Det är sådana jag är ute och letar efter, men jag måste ju ha drömt att det fanns sådana. Jag har ju inte riktigt drömt om Bladomen, känner jag. Åh nej. Den här stan får jag liksom inte komma till. Vart är jag på väg? Ska jag gå upp där? Alltså? Som vanligt är jag ju vilse i det här spelet. Nu när jag bara försöker vara duktig och hitta hemligheter och inte smita förbi och mainline. Alltså. Vart är jag nu? Nu är jag vid en sån här fladdermus-spelare. Så har jag aktiverat den. Men alltså, det här spelet, är på startknappen. Här, world map. Nu är jag där. Vart är jag ska? Jag ska dit. Hur kom jag till de där tältet sist då? Ja. Vi får bli en fladdermus helt enkelt. Och flyga, för vi är ju förvirrad. Japp, jag drar med er i min förvirring. Åh nej, nu flög jag fel. Varför gjorde jag sådär? När jag tror att jag ska skippa cutscenes så skippar jag mig hit. Det är fint att man låter lite som en rymddörr när man förvandlas till en fladdermus. Nu ska vi se här. Kan jag åka dit? Nej, åh nej. Dit. Nap-raptor. Så, det är de där stenarna. Det är sådana jag kan slå. Ja, nu skiter vi i de hemligheterna jag var ute efter. Nu bara vandrar vi vidare. Jävla. Oh! Åh nej. Åh nej. Så. The sword! Forged by the Serioli Ford. Nej men... Ja, kontrollerna. Åh nej, hur... Ah! Hur slår jag de här då, sköld? Hur håller ni sköldarna? Jag slår dem... Oj! Här kommer de springer som en jävla D'Artagnan. Åh nej. Här är poängen. Här kan jag slå. Oj, kolla vad mycket grejer.
Åh nej. Alltså, kan jag lära mig kontrollen eller? Spiked mace. Ja. Bay Victor! Åh! Han knockar ju så f***. Betyder det att han är bra mot armor? Du, är det det jag ska lära mig? Run! Pray Victus! Jag vet inte om det är det han säger. Vad gör den här grottan? The blood of ages flows so sweet. Don't come, be greedy, drink from us. Sen har vi dött av när vi druckit en gång. Men hur... Alltså... Jävlar. Your magic energy recovers more quickly, for our blood enhances. Nice. Our blood enhances. Nu ska vi se här. Dödskalle. Det är mycket dödskallar ändå. Kunde ha haft lite roligare inredning istället för samma dödskalle överallt liksom på tavlan. Jag har ju till exempel 3 Star Wars-tavlor där, men det är ju inte bara Darth Vader, utan det är 3 olika motiv. De kan ta en lärdom av mig. Inredningsguru. Här har vi en sån här skylt. Years ago, word reached us of a strange pestilence that had laid siege to a few remote villages far east. But the rumors failed to prepare us for the horror that was the plague. Ja, men släpp mig. Det är hemskt. Då ska vi gå in till plagen, pesten. Vad säger den här då? Worms and maggots fed upon his festering skin. The scent of tainted blood seeped through the wounds upon which they feasted. Pity. Such a waste. Good blood gone bad. Hey, Victor! Ja, dricka av dem allihopa. Så. Det är ju toppen med den här grejen med, på de här. Jag brister till med. Jag spöade alla 3. Trodde jag skulle dö. Det var... Corhagen, my home. Corhagen. The finest city in all of Nosgoth, rich in vanity and conceit. I had no delusions as to the welcome I would receive. Okej, han är lite... Men alltså, nu ska vi ha det här i åtanke. Nu har han sagt att det här är den finaste staden i hela Nosgoth. Nu är jag verkligen blivit pestdrabbat då, men det här är alltså... Det är Kane tycker det är finast. Det finaste han har, det är den här staden. Kolla här, den här vagnen. En massa zombies. Jag tycker det är fint. Nej, jag förstår att du inte tycker det. Vänta. Jag hoppas ju den här staden är större än det här. 2 hus. En metropol. Death and disease stalk these streets. Bodies lay most in the very spots in which fate had taken them. A perfect homecoming. Tycker du verkligen det här är en bra game? Den här snubben som går här bredvid, han är ganska lugn när jag håller på att dricka på hans polare. Den här som ligger här, han ser lite ut som någon sån här Action Force-gubbe jag hade när jag var liten. Action Force har ju namnet på G.I. Joe i Europa för att skulle appellera till mer än bara amerikaner. Och nej, såna där, de där, det där är ju en nekromantiker! Vem ska jag ta? Men, hörru, rått röven i hammeln. Åh nej. Alltså det här att kunna kontrollen på det här spelet är inte det lättaste, ska ni veta. Jag förstår att det kan se lätt ut, men it is not. Oh, jag dödar ju dig! Shit, det bara kom folk från överallt. Vad har vi här då? Döängar. Det här är alltså det finaste de har i Nosgoth. Där har vi något. Ett Black Heart. Okej. Okay. Men så här, vissa hus är tydligen byggd utan ingång. Vilket jag tycker är ett intressant arkitektiskt tal. Nu ner. Håller solen på att gå ner. Då är man så starkast som vampyr. Det har Hansson sagt. Oh! Vad betyder det där då? Får jag den där? Nu
har ett litet system, så när jag slutar för dagen, då säger vi att jag är den översta. Okej. Okay. Hur ska jag få grejer här då i det här huset? Nu har jag lärt mig att man ska... Det är bra att jag lärde mig det. Hansson, vad betyder det här? Har inte jag den där spellen? Är det den där? Nej. Det är inte den där. Jag har inte den där spellen. Men vad betyder det här då? Hur får jag den? Hallå. Jaha, det är inte där. Det är tydligt. Oh! Hallå! Vilken rolig litet hem ni har när ni skjuter. Ni bor lite vanskligt. Det är en massa pilar som flyger genom väggen. Det är lite som... Det är lite som första Alone in the Dark när det fäller överallt. Det var lite stressat. Oh. Nej, men va? Nu är det så här... Hoarder i mig när jag spelar tv-spel att jag ska spara på allt. Typ man sparar på ammo i Resident Evil och grejer. Nu sparar jag på magikraften på det här spelet för att jag vet inte när jag ska använda den. Så istället för att liksom, jag kanske borde använda den på de här jammarna liksom. Men istället så har jag mitt trusty sword. Vad är det här då? Är du någon som lever? Ja, du lever. Inte nu! Alltså man får mycket såna här Hearts of Darkness. Det är inte gjort att man ska få den där Game Over-skärmen som jag lyckades få sist jag spelade. Det är ändå en bedrift då, att lyckas få den. Undrar om jag var den enda i spelsvin som liksom lyckats med en Game Over-skärm. Jag är ju övertygad att jag inte har fått någon Game Over-skärm. Och jag vet inte om Jocke har tålamodet att få en Game Over-skärm. Men märker ni att, bara för det så börjar jag få stryk, men märker ni att så här bra har jag aldrig varit på något spel? Jag kanske ska ge mig an Elden Ring då. Margit, möt din vampyrmästare. Margit är första bossen på Elden Ring. Av någon anledning så tänker jag på de blåa som kastar knivar i Kung Fu till NES. Det gamla som heter Kung Fu Master då, när det fanns på arkad. Oj, här fick jag någon. Håll nästan. Håll dig. Nu springer vi. Jag har lärt mig att man kan speedrun, men jag tror inte man får något speciellt när man liksom hugger dem. Jag verkar inte få något. Oh, nej. Verkar inte få något exp, men jag verkar få någon jävla korvstoppning här. Hey, Victor! Han är död igen. Okej, okay. Är det någon knapp? Jag har en knapp där. Aj! Hur är det jag trycker den då? Hallå? Måste jag döda den här Jan, den här uppe? Han som verkar hamna i en breakdance-läge. Nu då? Har jag redan öppnat? Är det någon så här? Nej. Alltså det bara flyger! Do not get it. Ska jag skjuta på den där eller vad? Det är en där jag ska göra något med. Nästan. Ah, ja. Vad jag skjuter på knappar för? Nähä. Hans. Vad är det jag gör för fel? Nu! Kunde jag trycka helt plötsligt. Jag gjorde inget annorlunda. Pixelperfekt tryckning. Kolla. Jag kommer tillbaka och då öppnades det här. Oj. Vilken... Den liksom lockar en och går in och tar den där smällen. Kommer det såna jävla nekromantiker här då? Eller? Får man vänta? Får man ha tålamod? Oj, oj, oj. Snyggt! Där har man sån där kött... Muren. Ja, det heter den inte. Åh nej! Det är såna jävlar! Nej! Jag hatar det! Jag kanske ska byta... Aj! Trolleri. Till den här.
säga könsord. Jag vill säga könsord! Nu håller jag ju på där igen för de här fiskbullarna. Kolla vad det är jävla projektiler överallt! Alltså, de här trollkarlen... Och titta! The heart of darkness. Det flyger pilar överallt! Och nu har jag så jävla lite... liv också. Så kom det. Såg ni? Det kom en sån jävla... Och nu har jag tappat tålamod. Så nu går jag in i alla pilar i världen! The heart of darkness. The heart of darkness. Och så den här låter i mitt öra. Jag hatar verkligen de här trollkarlarna. Det är det sämsta jag varit med om på ett spel på länge. Här, kolla! Så. Invoking this spell cloaks me under a protective aegis. Whatever spell is cast at me will be reflected back at the caster, leaving me unharmed. It will only last for a short time, however. Det är den jag ska ha. Det är den jag ska ha. Hur gör jag det då? Oh, nej. Leaving me vulnerable once more. Trolleri. Trolleri. Vart är du? Där. Repel. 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 Åh. Nu jävlar. Repel. Ja. Repel. Nej. Repel. Nu, nej. Nej. Nej! Det är världens bästa spel! Only for a short while. Det var ju för fan forever, känns det som. Alltså, det här var världens bästa spel. Kom här! Det är någon knapp. Hör ni hjärtslagen? Så. Kan jag få dricka en av er eller? Jag blir stressad av den här. Det kommer ut här. Oh, kan du sluta dunka i min hjärna? Åh nej! Fist. Lösa de här jävlarna. Ja, det vill jag. Åh nej. Jag kommer ju inte ihåg vart jag har varit igen, liksom. Kan det finnas något i de här? Förutom, åh, där. Kolla, det fanns ju något igen. Där har man ju tydligen charges med också. Massa såna. Finns det något där bakom? Finns inget. Jag behöver människa. Jaha. The heart of darkness. Jag bara dog. Jag kan inte förklara det där. Men det är sånt som händer när man är vampyr. Ja, men sluta. Åh nej. Och så. Viktas! Det här, kom ihåg, det här är det finaste de har i Noskov. Den här staden, enligt gamle Kane. Okej, men vad mycket har jag? 4, 4, 2. Vi tar de här kött. Döden. Oj, nu håller jag på att sätta. Jag har lite... Åh, vad är det här? Det är så här. De här gillar jag, för de kan man avbryta när de attackerar. Och då är de ju... Aj! Då är de ju... Ja! Men ändå håller jag på att dö. Ja. Gick väl plus minus noll där kanske. Här är ju någon kyrka, va? Åh nej. Ah, kolla. Kan vi spara? Som sagt,
Jag tycker ju om att bara där när jag kör, alltså när jag spelar, och sen, nu fattar jag inte vad som händer där på sidan. Där händer det något med magin. Have a new armor! Nu är jag öppnad för att komma in i ny armor. Det måste ju vara ny armor, det där. Så, öppna här ute då. Jajamän. Här är det nog. Vet inte vad jag dödade. Skuggor! Åh nej. What is this? Det tror jag skada av. Jag är ganska övertygad om. Kan jag då? Åh nej. Bane Victor! Vet fortfarande inte vad det var jag slog på. Det är fortfarande igång. Jag vet inte om det är bättre att vara varg, men det känns ju lite vanskligt att gå på den där äggrönskelettet. Ja, inte intelligent. Okej. Kommer hända när jag trycker på den knappen? Kommer, förutom att jag öppnar dörren, det fattar jag ju, men det känns lite vanskligt med det här taket. Hände ingenting. Nämen, oh! Ska man liksom vara pestdrabbade? Det hade ju varit pest i den här stan. Aha. Ja, det är is! Jag har hoppat över den, ja. Som jag puckor. Vad är det för kille? Tror vi. Oj, oj. Det behöver jag inte ta nu. Sådana tror vi. Men satan vad många de är! Bane Victor! Om jag bara hade kunnat få X för det här då. Okej, nu tar vi alla på bärighet-knappen. Ja, det är fin den där. De bara slask oss. Ja, där kan du förstå så länge. Jag ska ut och glida här. Disney och... Oj! Och den bara exploderade. Disney on Ice skulle jag säga. Nej! Hur gjorde jag för att få på mig den där trollformen då? Här. Protect me! Den bästa trollformen i något spel. Har ni sett någon sån här bra trollform eller någon? Men är det ni?
Nej, men sluta. Någon som står här och liksom jannar sig. Ska jag testa dem? Men dig då? De blir någon sån här slem. Nu har jag börjat våga använda magin lite och då går det ju bättre. Men jag har bara en tackelgrej kvar. What is this? Oj, oj. Coolt ändå med skeletten sådär, dödskallarna i mitten. Jag var en gång i Spanien i någon sån här kyrka och då var det ett altare med massa dödskallar under. För folk gick dit typ och dog, tror jag. Har foto på det. Det kan jag inte visa upp nu. Lower forms of undead fall swiftly to deception. With the bone armor, they are not as eager to challenge me. Hur får jag på med bone armor då? Där. Ha! Bone armor. Nej! Ah! Slösa på ett Heart of Darkness. Bone armor. Ah, coolt. Fan, den här tog hemma inte. Förrän jag slog på den. Är de liksom ointresserade? Ja, de kanske hade varit det om jag inte... Bay Victor! Vad är det? Ja, men jag har ju fullt rivit. Jag använder ju Heart of Darkness för att få fullt rivit. Nu ska vi se om han liksom ignorerar mig. Coolt. Det gör de här med. Snyggt! Vad är det där för märke? Är det Malkor, Melkor, Bok? Oh, men, hallå. Nej, nej, kolla. Jaha. Jaha. Där var en sån där. Dumma pojka! Skriker så katten, det är rätt. Dricker lite blod. Det skulle vara intressant att komma ihåg hur mycket jag hade i provröret. Med... Nej, men sluta. Okej, okay, då måste jag ju till. Har vi någon? Nej. Jag måste ju döda honom. Ja, förlåt. Ah, nej, förlåt. Jag säger förlåt till skelettet. This is how far we have come. Jag slog dina polare med. Oh nej! En sån där jävel, en sån där jävel. Men ge mig kraften. Ska jag behöva liksom döda den här killen uppe i hörnet också? Nej, jag trodde jag skulle få dricka hans blod. Det känns så skönt att få dricka en sån där idiot trollkars blod. Okej, men dig ska jag ju skjuta. Det är tydligt. Så, då öppnas dörren. Tackar, tackar. Jag ser dig direkt. Ditt lilla... Oj, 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 oj. Kolla, jag träffade. Snyggt! Men... Vi kan väl... Ge fan i mig! Försök med den där, ni. Aha, man måste vara liksom... Walker här. Det jag menar då är att jag reflekterar liksom likt han gör med Stormtroopers laserstrålar liksom när med sitt lasersvärd. Har ju ett lasersvärd där borta på hyllan bakom mig. Det är inte riktigt då, men ett prydnadslasersvärd. Borde vara klar med den här dungeonen snart, va?
Hur långt upp är det? Jag fattar inte. Nu kommer det väl en sån här jävla trumpetare. Nej. Hej då. Förlåt, men du är ju i den finaste staden Nosgoth har att erbjuda. Bane Victor! Fattar inte vad den här gröna ska vara, det stör mig. Han är ju någon sån här råttfrångare. Hammeln. Men han är ju dessutom någon nekromantiker. Så går han jättenära, alltså. Sluta med det. Om jag går in här så kommer han inte tillbaka. Vilket också stör mig. Vad är det här då? Oh, här är de rädd. Den kan jag inte göra något med. This cleanses my body of any dangerous poison. Den där, aha. It's quite useful with all the filth I find myself surrounded by. Okej. Bane Victor! Ja, där kan jag bli förgiftad, liksom. Okej, där inne är något. Jag har gjort något med den där. Oh, nej. Men... jag vill säga så fula ord när jag blir irriterad. Jag försöker undvika det. Undrar hur jag ser att jag blir förgiftad. Och hur öppnar jag såna här? Jag hittar ju såna här. När jag... Här, jag ska dra den där. Så då kan jag kanske inte öppna det. Men jag hittade ju såna där kistor när jag fick min klubba. Men jag fattade liksom inte hur man öppnar dem här till liksom. Jag kan inte göra någon av dem. Men då drar vi den här. Vilken onödigt pussel, Hansson. Jag beskyller Hansson från att ha uppfunnit det här pusslet. Gå och dra i olika grejer. Jättemånga. Är det någon megafight på gång eller? Kanske vi ska byta till de där då. Hallå! Den gröna har jag inte riktigt fattat vad det är, men det är säkert toppen. Ja. Den kom vi upp. Alltså... jag fattar inte riktigt vad det är jag gör. Jag är döden. Ja, de kanske bara har ritat, eller vadå? Oj, oj, oj. Här var det en jättestor dödskallekittel som någon hade byggt, liksom, i källaren. Det är lite oroväckande. Ja, skiter väl i den där gubben. Vi vandrar på. Nu har vi gått igenom det finaste de har i Nosgoth. Jag till och med glömt bort vad den hette. Det sa han ingenting om. Termogent Forest. Corhagen. Ja, men det är där jag har varit. Vadå? Den ena pekar mot... de pekar så här. Jag kan gå bakåt till... ska vi kolla på World Map en gång? Jag är alltså... där. Och jag ska alltså dit. Fattar inte riktigt vad jag har gjort. Fattar inte vad det är för pelare där. Det där är ju liksom borta vid... får man säga Siena? Men det är borta vid Siena-campen liksom. Ah, ja, vi testar väl då. Hoppa upp här. Jag är så jävla förvirrad. Malek's bastion, perched defiantly on the mountaintop, black as night against the blanket of snow. What manner of man would choose a land so harsh and utterly devoid of life? Malek. Nu ser vi alltså en pil som pekar sydöst. För att jag ska fatta att det är ditåt jag tittar när jag ser det här, antar jag. Jag är ju supernord. Ja, ja.
Nu har jag aktiverat den där. Då antar jag att den vill att jag ska ta mig åt. Nu har hoppknappen slutat funka igen. Då hoppar jag. Där hoppar jag. Jag kan inte hoppa upp där. Jaha! Spelet! Nej, jag försöker hoppa upp igen. Han låter lite feminin när han är vargen i tonen, liksom herra. Jag vet inte om jag lät feminin där. Kanske jag hela tiden herra. Hör ni inte att det är lite tjej? Gra. Men jag behöver inte vara den där nu. Okej. Okay. Vi vet att vi ska sydöst. Här kommer vi liksom ingenstans. Malik, vem är det som bor uppe på vinden? Eller han bor inte uppe på vinden, han bor i vinterlandskapet. Okej. Okay. Alltså vadå? Alltså jag fattar inte. Ska ta mig igenom hela skiten igen? Jag blir en fladdermus. Där blir jag inte en fladdermus. Här blir jag en fladdermus. Okej. Okay. Kan jag flyga till... Jag kan tydligen flyga dit. Innebär det... När jag låste upp... Gjorde att jag kunde flyga dit. Det kanske jag skulle ha fattat. Som inte jag fattade. Jag trodde det innebar att jag kunde flyga till det där berget. Nu flyger jag i snön här. Ja, där är ju Maleks Bastion. Det är som templerna i Zelda. Och så är jävla hönsljudet. Okej. Okay. Där är några vakter. I know you are here, demon. The stench of death clings to you. The interior was as cold and sterile as the snow outside, with empty suits of armor and sharp, cruel steel lining the walls. Det är någon knapp någonstans. Nej. Jo, okay. Jag vill ju gå förbi den här bollen. Eller hinner jag så här? Alltså, nej. Så blir jag träffad av allt på en gång. Här kan jag i alla fall liksom gå innan yxan. My warriors are but shadows of my skill, child. Jaha. Men du då? Ja, de menar jag. Ja, nej. De där kan jag inte. De är liksom plägade. Nu låste vi upp någon där. Vad betyder det? Plägade. Det är ett nytt uttryck som jag har uppfunnit idag. Ja, vad betyder det? Aha, där kan jag trycka upp den. Kanske jag inte vill gå på den där, utan jag vill kanske trycka här. Är du redo? Kan jag gå på andra sidan? Jag vill inte gå på den där gula. Då tar jag bort de här. Och vart kommer jag då? Den där ser farlig ut. Nej, den där är inte farlig. Shit, alltså. Ja. Bay Victus! Varför står du och petar i luften, din gamla... Vad är det här? Är det en klonmaskin? Men kolla, ibland ska jag ställa en sån och peta. Jag tycker han ser cool ut när jag gör det, men jag måste gå på den knappen så jag fattar vad det är. The towering metal structure gave birth to these wraiths. I could hazard only a guess at its function. Fusing the souls of long-dead warriors to their armor so that they may do battle once again. Life without blood? Hey, Victor!
What a travesty. Do you hope to best me, Cain? Do not worry. Your challenge will not go unmet. Märker ni hur tyst jag blir för att det börjar bli liksom coolt igen? Jaha, hur går jag in här? Men där kan jag gå in. Hur ska jag fatta det? Aj. Jag håller på det. Ska jag nu testa att dricka ett Heart of Darkness? Jag fick inte så mycket, men en... Oj. Jag vill sluta. Okej. Okay. Vad gjorde jag där då? Så att jag ska kunna hoppa till den där eller? Oh. Jag förstår. Ska jag ta ett till Heart of Darkness? Ja, men ändå bra. Oroväckande de här statyerna eller vad det är som sitter uppe på takbjälkarna. Oj. Vilken korseld det var här. Kolla. Det är en sadist, men han är en masochist i alla fall. Den här jävla Malek. Nu är vi i en sån här. Men jag vet ju att det finns en jävla spak här någonstans. Där. Your undeath does not make you immortal, vampire. Det är väl det när man är. Eller ja, i och för sig, jag är undead, inte immortal. Det känns som att det här är som när jag liksom mötte naprapaten. När jag skulle gå in mot honom, då gjorde jag så här saker och så teleporterade. Så det känns som att det är samma här nu. Det känns som att... Jag var mer i någon dungeon och sånt här jag gjort för. Här har gjort hos naprapaten. Saker man säger när man faktiskt har varit hos en naprapat. Inte när man spelar tv-spel. Oj, det här var en snabb jävel. Och så måste jag hjälpa. Här har vi en knapp. Den gjorde så där. Måste jag skjuta här då antar jag. Den där. Jag fick också lära mig hos naprapaten. Hos naprapaten. Här har vi någon knapp som gör något. Den gjorde ju något här. Var det gamla naprapaten-trycket? Han åkte dem ner liksom. Drar de mig? Ja! De där jävlarna! De där jävlarna med. Det var det. Det var det. De där jävlarna. Det där var en fälla. Kände det på mig. Oj. Såg ni? Jag är ju en mästare. Aj, men! Och så är de ju såna här blå rövar som gör att jag inte kan dricka deras blod. Då får jag en massa Hearts of Darkness istället. Mr. Darkness hade varit stolt. Här kan man ju smita emellan. Om man vill speedrunna. Åh nej, måste vi leta efter en spak. Och han bara kommer. Är han liksom... Hur kan jag sitta fast? The Heart of Darkness. Inget som jag satt fast av där. Det där var overkligt. Kolla, vad sitter jag fast av? Jag hugger på maskinen. Men, sug min röv. Vill jag bara säga till dig. Jag dog. The Heart of Darkness. Samtidigt som jag fyllde på. Nu kommer jag förstöra spelet. Och nu är jag tillbaka till början. Jag gick ju aldrig upp här. My eyes yearned from lack of contrast. My mouth ached for want of blood. In this cold wasteland, food was scarce, and my hunger grew.
The guards at the gate offered no resistance. They were frozen solid, and dead as they stood, their flesh welded to the cold metal of their armor. Coolt. Oj. Gillar spikar, den här. Känns som att jag vill gå in här för. Den här lurställe. Jag går hellre på spikar än vid svärd. Jag går hellre på spikar. Jag försöker sjunga den här. Jag blir hellre jagad av vargar. Aha, nu låste jag. Jag öppnade på den andra sidan. Åh, kuken. Åh nej, det tänkte jag nu då. Kristi Bäck, vad sysslar du med? Jeep! Då har man kunnat gått vilken man vill där liksom, så öppnar man. Jag gick och öppnade bägge. Det är lika bra att göra något. Kolla, han snittar. Kan jag bara hucka visst och sen så blir jag... Jag har ju för fan liv kvar. Of darkness. Kane. Urbuggat speljävel. Nu blåser jag en extra Heart of Darkness i ren frustration. Jävlar ni! Nästan. Alltså det är så mycket fällor! Jaha. Hur skulle jag klara det där då? Jag tyckte jag gick perfekt. A medley of death and evisceration. Let fate choose my enemy's demise. Vad var jag fick då? Den där. Ingen aning om vad det är, men det är medley! Det kan man inte nej till. Nej. Nej, nej, nej. Vart har vi Heart of Darkness? Inte där. Det där grejen med naprapatens huvud. The Heart of Darkness. The Heart of Darkness. Nu håller jag på så här. Psykbryt. Ska testa. Oh, nej, jag kan inte bara springa där. Jag måste springa runt. Alltså bara stanna då. Alltså, jaha. The Heart of Darkness. Jag håller på att få den här jävla game over skärmen igen. Då får jag börja om jättelångt bort. Här fick vi till Heart of Darkness, det kan vi göra. Alltså vi har inte fått spara sen vi flög hit till Malkors. Nej. Alltså. Heart of Darkness, vi behöver. Ni tycker säkert att, ja vadå, det där mönstret såg man ju direkt. Och jag känner som en mästare, alltså. Vad öppnade jag nu? Jag försöker kolla efter dörrar så jag ser inte de här tankloten. Är det något här nere eller vadå? Det är här nere, just det. Ja, men overklig. Stå i mig när jag hugger. Gör det du bara. Jävlar vad fort den här går. Och jävlar vad jag fick grejer här. Heart of Darkness tar jag. Den är. Den är inte alla som gör. Bara springer genom taggarna. Det börjar bli mäkta less på. Håll med taggarna nu. Kolla. Pilar och taggar och kuk. Ja. Ja, ni hörde vad jag höll på att säga. Åh nej!
Åh nej. Alltså jag är så nära på att dö. Nej, Victor! Alltså sluta, han hugga. Kan jag bara hugga tre gånger? Kolla, nu kan jag hugga många gånger. Så sen slutar jag. Jag är så förbannad. Så tar vi lite blod. Jag kommer inte ha någon Heart of Darkness kvar när jag kommer till den här jävla Malkor. Sluta! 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 Kan ni bara dö? Men! Alltså... Och så kommer den där. Och så slutar jag. Jag kanske borde lära mig något. Jag är liksom... Det är väl så att man inte ska kunna bara stå och hugga hela tiden. Kolla, den där med yxan, han kommer hoppa ner. Hey, Victor! Den här jäveln kommer hoppa ner. Nej, de såg ut som alla. De såg ut som att de skulle hoppa ner. A corpse held court on a tattered throne, grinning malignantly at me through blackened teeth. It is not often that a man sees his own corpse. It is a sobering experience. But I am far less interested in my own corpse than I am in yours. Prepare yourself, vampire! Oh! Är det du som är du? Jävlar. Tål han allt han, eller? Malkor. Vadå? Tar han inget, eller? Jag skulle ha bara högt han. Oj! Varför skriker jag? Det är inte så mycket of darkness kvar här. Kul boss fight. Nej. Kom det. Får han liksom inte en annan form? Eller? Det här är liksom hans mönster. Jag hade ju mycket svårare att komma hit än vad jag hade att klubban. Åh nej, jag har varit girig. Den kan man få in på. Nej! Keno. The Heart of Darkness. Jag fick ju in två någon gång, men det blir så där girig. Jag undrar hur många gånger jag skulle slå han. Är det någon som har räknat? Nej, nu är det girig! Oh! Han är girig med sin hela Darth Maul-viftning. Alltså. Hur kan det här vara? Fighten liksom. Jag antar att han tar stryk när han säger Annars är det dåligt. Det är ingen liksom... Det är ju det som är indikationen på det här spelet. Det är snart jag börjar inse att det är något fel. Att jag skulle ha gått på de där pluttarna. Och då blir jag ju förbannad. För när var det jag sparade sist liksom? Var det i... Det vackraste vi har. Men nu träffar jag inte ens längre. Det är nu jag vill ringa Hansson och fråga om jag har gjort fel igen. Jag har missat någon spel. Nu ska jag testa
Han ska testa. Har jag någon sån där... Den där. Ska jag testa den? Åh, nej. Ta den då. Där. Nej. Ja, den gjorde ju verkligen ingenting. Det kunde vi ha förstått. Är det den där medley? Ska vi testa medley? Nej, fel. Medley testar vi. A medley of death and eviscerate. Den testar vi. Nu, nej. Nu ska få ett medley. Hände ingenting. Alltså det måste ju vara fel. Det kan inte vara så här jag ska göra. Men jag vill verkligen inte dö. Här är det ju några jävla dörrar som jag inte kommer in i. Jag ska kolla om jag kan free och gå på de här grejerna. Det kan jag inte heller. Så nu är jag liksom inlåst. Ska jag gå och slå runt igen. Nej. Vad ska jag liksom? Jag skjuter med den här på. Ingenting. Vad är mer? Då åker jag tillbaka. Vad är den där då? Den där är ljus med. Just det. Och här har jag liksom... Jag har redan gjort det. Bang. Det är ingenting. The heart of darkness. Alltså. Jag kan jag inte göra någonting med heller. Det är dörren. Jag trycker. Det måste ju vara något pussel på något vis. Det kan ju inte vara. Ska jag försöka lura någon och slå den här? Nej, det är ingenting heller. Kan jag slå den? Ska jag trycka på den här? Alltså det kan ju inte vara det där. Det måste ju vara något annat jag ska göra. Han såg ju sitt eget lik där ute. Så han är redan död. Så jag fattar inte vad jag ska göra. Det är ju lite så att jag vill att de här Heart of Darkness ska ta slut, så jag får bli förbannad och sluta. Jag fattar verkligen inte vad det... Jag kommer ju inte ut. Det här är ju naprapatens jävla rum all over. Nej, men jag kan... Okej, om inte det där funkar, ska vi testa att byta till... Klubban då som vi fick. Hur fan är det där? Nu då? Kan jag slå sönder de här med den här klubban kanske? Nej. Jag vet inte vad jag ska ha lärt mig nu som ska göra att jag kan spöa den här killen. Ja. Nu har jag ett rum igen. Jag vet liksom inte, för nu är jag liksom död. The tavern's closing. Kolla, nu börjar jag om. Let's be on your way, stranger. What?
A mug of ale.